Hallå, hallå. Denna videon blir en... En Hearthstone-video. Och jag tänker då visa vad själva Hearthstone är. Och ja. Så vi kan börja med att köra en match. Man har alltså kort och ska vinna över motståndaren då såklart. Och ja, så finns det olika karaktärer. Shaman, Custom Warrior, Custom Hunter, Private, Rouge, Paladin. Och så finns det olika challenges som man ska klara av att vinna olika med olika karaktärer. Så finns det en ranked match och jag är level 20 idag och castle random. Den här utmaningen är med Shaman. Så jag tycker vi kör en match här och jag visar runt. Slumpar ändå en motståndare här. Ska vi se, laggar lite här. Det kan jag alltid så. Nästa. Blir alltid World Event. Och då kör vi. Jag har bara 6 minuter på mig. Så att jag kör snabbt här. Och det går alltid ut på att jag ska säga här. Jag brukar vilja börja med laga kort. Så jag tycker vi tar bort det kortet. Man kan alltså ta bort kort. Så jag gör man kort. Och nu fick jag ett rätt lågt kort här. Och sen ska jag på en skill choosing. Nu ser man inte som det är helt utsplittat här. Men det går alltid ut. Man har sådana här kort. Och varje kort har olika förmågor. Till exempel den här. Står det restore to heal. Och den är whenever a secret is played, gain plus one. Den är give a friendly character plus free attack this turn. Och den gör liksom till en gruda sådär. Så att så finns det liksom tantkort och sånt här som... vill göra som en tank då, som skyddar. Så man måste attacka den på. Så går allt ut för att döda han. Han har 30 liv. Men vi har kort som skadar lika mycket. Till exempel på denna. Där, det gula, det är hur mycket den skadar där nere till vänster. Och det röda, där är hur mycket liv den har. Så den har skadat 1 och 2 liv. Den har skadat 2 och 1 liv. Så jag tror att jag ska börja med denna här. Och så kan man ha en ring här som man slänger ut. Så får man ett extra drag. Man har mana här när mycket pengar så kostar det. Där uppe står det i hörnet, står det mycket pengar mana det kostar. Så ger det en liten boost i denna så att den får 3 attack plus. Och nu ska den 4 som ni ser där. Så ja. Detta blev bara en kort instruktionsvideo. Och detta är då part 1. Del 1. Vi ser vad han gör här. Så ja, så spelar man så tur och tur och så får man nya kort och ja, så ska man försöka vinna helt enkelt. Nu ser jag en liten tantkort där. Står det tant på det så får man en sån grej runt den. Så nu måste jag attacka den först för att kunna gå vidare. Så jag tror vi tar en sån här. Det är en gubbe här som kommer och så kan det bli... Nej, det blir ingen tant. Nu vill jag lusa den. Skitsamma. Attacka med 1, då måste vi attacka den. Sådär. Så är min sån ute eftersom att... om vi säger av min sån här. Skulle attacka om den hade haft en skada. Så möter den liksom den där som har den 1 liv. Och då 1 mot 1. Då knockar den ut den. Så kollar man här på den skada. Den 2 skada. Och den har 2 liv. Ja, du dör bara. Eftersom den skadar 1, den har 1 liv. Och den skadar 2, den har 2 liv. Om den nu hade haft 1 liv. Eller 1 skada. En attack. Så nu attackar han min. Nu fick jag 25 liv, tror jag inte riktigt. Men jag visst. Okej. Frost shot. Känner mig en sån här på min där också.
Det är det som sagt, det är lätt, det kommer flera delar i dag. Och jag tror jag avbryter här, så blir det ses vi i del 2.